frågan om? Häxans surtant, vad trevligt. Trevligt? Trevlig kan det vara själv, din trevlighetsnisse. Vad vad otrevligt då? Ja, precis. Ja. När du ändå är här då, vill du sjunga en allsång? Sjunga en allsång? Ja. Aldrig i livet. Ska jag sjunga så ska jag göra det själv. Ja. Vill du ha en mick då? En mick? Ja. Nej du, det har jag själv här i väskan. Och ska jag sjunga en sång ska det vara den mörkaste och sorgligaste sången av dem alla. Nämligen Rosen. Ja. Så, iväg med dig. 79. När man söker stunder sorger glömma, är det skönt att vaken gå och drömma. Glömma att lyckan flugit har sin kos och att du ej fick min söta ros. Ty just nu idag så köpte jag en liten ros i en blomsteraffär. En ros röd som blod så att du förstod att det är dig som jag håller kär. Som vanligt ringde dig och på bio bjöd dig ut, så svarade du helt enkelt: nu får det vara slut, jag ska inte med ut ikväll, jag ska hem och söva. Ring inte mer är du snäll, det måste du löva. Men ingenting kunde hindra mig, jag måste ut ikväll. Och staden drev jag runt till jag såg dig med en tjej i en bil av senaste modell. Jag lackade den blänkte och från en blixtra i dess nos, där jag stod helt stum och tänkte: hur enkel är inte min lilla ros? När man söker stunder sorger glömma, glömma, är det skönt att vaken gå och drömma. Drömma, glömma att lyckan flugit har sig kort, så att du ej fick min söta. Just nu idag så köpte jag och så alltså nu då en liten ros i en blomsteraffär. Och så kan en rosröd som blod så att du förstod att det är dig som jag håller kär. När jag nu vandrar här ensam och olyckligt kär och nervös, så kan väl ingen klandra att rosen ges till en annan kille med klös. Är det något klös i det? Varom? Oj, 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 har man hittat rätt? Ja, varsågod då. Till just nu idag så köpte jag en liten ros i en blomsteraffär. En rosröd som blod så att du förstod att det är dig som jag håller kär. Så, det gör du. Tack för då. Där ser du.